I det förra avsnittet eller i tidigare avsnitt så har vi bland annat sett hur Abraham blev Abraham. Han blev stamfar till alla folk, inte bara till det tilltänkta utvalda folket. Men det kommer att dröja ganska länge innan det blev en verklighet. För först skulle ju Messias komma. Messias är den hebreiska titeln på den som skulle komma, och på grekiska så är motsvarande namn Kristus. Messias och Kristus. I Matteusevangeliets första kapitel och första vers så skriver evangelisten att det här är berättelsen om Kristus. Så det är klart redan från början hur evangelisten och hur de första kristna såg på det hela. När vi hade talat om Abraham så kom vi också in på Jakob, hans sonson, som brottades med Gud och fick namnet Israel, som betyder den som brottats med Gud. Och jag hann också få med att Moses befriade folket ifrån Egypten efter en 400-årig fångenskap. Och det var när de befriades ut ur Egypten, gick genom Röda havet, som de verkligen föddes på nytt till ett riktigt folk. Och Moses var deras befriare, deras ledare. Så kommer de då till berget Sinai, eller Horeb. Båda namnen är giltiga, för man tror att Horeb var en av topparna på det stora berget Sinai, eller bergskedjan Sinai. Och där förnyar Gud det förbund som han ingått med Abraham. Jag vill nu visa hur Gud förnyar det här förbundet och vad det betyder för något. Herren är alltså den starkare av de båda. Han är den som tar initiativet till förbundet och förbundets förnyelse. Och den här berättelsen, den hittar du i Andra Mosebok kapitel 19 till och med 24. Och jag rekommenderar dig att läsa Andra Moseboks 19 kapitel, där Gud uttalar sin vilja att hela Israel, och så citerar jag, ska vara ett rike av präster och ett heligt folk. Slutcitat. Så Israel fick ifrån början en särskild plats ibland Guds alla folk på jorden. När vi sen kommer till kapitel 20 så börjar det kapitlet med orden: Jag är Herren din Gud som har fört dig ut ur Egyptens land, ut ur träldomshuset. Och sen kommer då fortsättningen, det som vi kallar för 10 Guds bud. Men det är viktigt att ha med inledningen, därför att det betyder att de 10 budorden börjar faktiskt med evangeliet. Jag har fört er ut ur Egyptens land. Det är först därefter, i kapitel 20 till och med 24, kommer det som vi kallar för lagen eller Guds Torah. De där kapitlen kallas för förbundsboken. På hebreiska så talar man om Guds Torah. Vi översätter Torah med ordet lag, och det är lite olyckligt därför att det betyder ju snarare Guds vilja eller instruktioner. Och det här är instruktioner som Gud ger till Israels barn. Han ger det muntligt, och först senare så skrivs det, de här 5 Moseböckerna som vi talar om, de skrivs ner om det är av Moses sannolikt. I kapitel 24 så står det att Moses tog förbundsboken och läste upp den för folket, och så sa folket: allt som Herren har sagt vill vi göra och lyda. Och så avslutas den här akten med att Mose tar av blodet och stänker på folket, och så säger han: se, detta är blodet för det förbund som Herren har slutit med er. Och blodet talar om för oss att båda parterna, både Gud och människan, är beredda att ge sitt liv för att stå fast vid förbundet. Men sen när vi läser vidare i skriften, då är det ju lätt att se hur folket inte lyckas hålla sig till förbundet. Det är inte bara Moses och David och Salomo och andra som inte lever upp till förbundet, utan hela Israels folk kommer understundom att gå i helt fel riktning. Både i bokstavlig och i bildlig mening. De blev ju kvar 40 år i öknen.
Hur kom det sig att detta välsignade folk inte lyckades bättre? Ja, för det första finns det ingen anledning för oss som kristna att kasta sten, vi som sitter i glashus. För inte heller kyrkan har lyckats leva upp till Guds fullkomliga vilja för oss. Men det finns en förklaring. Och den förklaringen kallar vi för synden. Alltså den synd, den brist, den ofullkomlighet som regerar hos oss människor gör det helt enkelt omöjligt att vara fullkomliga. Omöjligt för oss att leva upp till förbundets krav. Men visste inte Gud det, kanske du tänker? Självklart så visste han det. Och han hade lösningen på det också redan ifrån början. Till en början så kunde Israels folk skjuta upp problemet så att säga genom prästen och offra och be om förlåtelse. Och det godtogs utav Gud. Det ska vi se mer utav i nästa klipp. Förutom den här offertjänsten så hade Gud redan från början lovat människorna att sända sin Messias. Och denne Messias skulle besegra synden, ta bort den och besegra döden och så fullborda förbundet. Första gången som det talas om det är i Jeremia 31:31. Det är ju enkelt att komma ihåg och det är en vers som jag verkligen tycker du ska lära dig. Jeremia 31:31 och det fortsätter några verser ner där. Där beskrivs för första gången det som vi kallar för det nya förbundet. Men det ska vi också återkomma till. Det handlar i emellertid om hur Gud sänder Jesus till oss. Också då är det Gud som tar initiativet, det är han som sänder sin älskade son. Och det är som människa som Jesus lyckas göra det som ingen annan lyckas med, nämligen att fullborda Guds Torah. Som om det inte räckte att han lyckades göra hela Guds Torah så lyckas han också, så utstår han också Guds straff, nämligen döden. Och på det sättet så fullbordas lagen både i positiv och i negativ mening. Vid den sista måltiden så tar han kalken, så tackar han och säger: denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod. Gud gav sitt liv till oss för att kunna förlåta oss, för att kunna göra oss till ett heligt folk. Låt oss inte glömma denna underbara Guds vilja med Israels folk och med oss, vårt hopp och vårt slutmål. Det gavs först till Israel, men det gäller också oss. Gud har uppfyllt sin längtan i Jesus Kristus. Men att Gud har uppfyllt sin längtan, fullbordat förbundet i Jesus Kristus, det betyder inte att löftena till Israel har upphävts. Tvärtom, de har bekräftats i Jesus Kristus. Han har visat att han är trofast, att han är nådig och barmhärtig. Och det är min övertygelse att också Israel ska få se det en dag. Tack för att du lyssnade och välkommen åter.